Idag ska vi prata Senzime, men först blir det lite humor. Och det är så här va, min far som sitter i Östergötland, han tyckte inte att min östgötska slog igenom tillräckligt i videoklippen. Så att det här är en liten hyllning till dig då, för att det här är ju också första gången som du trycker på köp i det läget som jag säger att du ska göra det. För är man sen på bollen, då kan man ju missa dippar va. Men nu satte du ju Senzime då på 5 kronor, så det är ju, det kan ju för stunden vara riktigt bra. Ja, idag ska vi räkna på Senzime, så häng med, fast inte på östgötska. Ja, för att kunna räkna på den här affären så behöver man ha grundläggande förståelse för hur intäktsmodellen ser ut. Om vi börjar då med den här monitorn till vänster, så är det en engångsintäkt när den säljs in till operationssalen och den ligger på mellan 15 till 20 000 kronor per monitor. Nu sker ett teknikskifte i att bolaget har lanserat en ny generation monitorer där det är troligt att kunder som har en äldre version av monitorn vill byta ut den till den nya. Så det vi har är både nya kunder som aldrig har haft den här tekniken i operationssalen och befintliga kunder som byter ut en gammal monitor. Det betyder också att man behöver ha lite koll på hur den här installerade basen av monitorer utvecklas. Eftersom det är det som driver förutsättningen för tillväxt. För det vi också har då, om ni tittar på den här handen och armen, så har vi själva sensorn. Och det här är en engångsförbrukning. Så vid varje ingrepp, varje nedsövning av patienten, så används en sån här. Och den snittintäkten på den här sensorn, den ligger på runt 165 kronor. Och då är det en grundläggande förutsättning för att förstå hur nyttjandet av sensorer i relation till försäljningen av monitorer utvecklas över tid. Så låt oss klicka in på hemsidan. Anmäl dig till nyhetsbrevet om du inte har gjort det, så får du alltid det senaste. Men vi klickar in på portfölj, vi går till Senzime och så ska vi gå ner till, börja med att titta på den totala omsättningen på rullande 12 månader. Alltså den här tillväxten vi ser, den tyder ju på att både monitorer och sensorer växer, vilket det gör. Ja, scrollar vi vidare och tittar på antalet system sålda, så ser vi att det har varit stadig tillväxt och att vi har ungefär 3000 monitorer i installerad bas idag. Bryter vi ner den aggregerade siffran till antalet sålda monitorer per kvartal, då har vi en bruten trend, det vill säga att det har blivit färre monitorer sålda på kvartalsbasis. Och det här kan man förklara med generationsskiftet. Här blev kunderna avvaktande med att lägga order eftersom de ville ha den nya generationen. Och där gick testordrar ut i slutet av Q4 och den nya generationen har gått att beställa nu i Q1. Så att bolaget har förklarat att det här handlar inte om minskad efterfrågan från marknaden utan snarare en ökad efterfrågan på nästa generations monitor. Så att den installerade basen förväntas fortsätta växa, vilket är en grundförutsättning för att kunna få de här återkommande intäkterna i form av sensorer. För det vi ser på sensorsidan, det är att sensorer per sålda kvartal fortsätter att öka även i Q3 Q4. Och bolaget har även sagt att januari 2025 så var det rekord antal sålda sensorer. Vilket innebär att den här trenden fortsätter uppåt. Ja, men håll i hatten, för nu blir det lite mer avancerat. För nu vill jag göra lite mer beräkningar kring nyttjandegraden av monitorerna. Det vill säga hur många sensorer går det på en monitor på årsbasis. Och då tittar jag på sensorer sålda på 12 månader rullande. Och sen tittar jag på antalet monitorer i installerad bas. Och då antar jag att alla monitorer nyttjas likvärdigt. Men det gör de inte. Det finns monitorer som nyttjas väldigt mycket. Och det finns monitorer som inte nyttjas alls. Troligtvis för att de såldes in tidigt och inte har landat rätt.
Men om vi gör ett antagande att vi ska ha maximalt nyttjande av de här monitorerna och få sensorintäkter på dem, då kan man indikativt säga att potentialen kanske ligger max runt 300 sensorer per system och år. Och mäter man då ett aggregerat antal sensorer sålda mot den här aggregerade antal monitorer sålda, då ser man att nyttjandegraden ökar. Och på min, i min beräkning, som då inte ur ett absolut tal blir korrekt, men trenden blir korrekt. Det vill säga att om en monitor i Q1-24 drev användandet av 55 sensorer på årsbasis, så ökar den siffran nu mot närmare 85. Och min poäng här är att nyttjandegraden ökar. Det betyder att vi kommer se högre sensorintäkter per monitor över tid, vilket också driver i den totala ekvationen tillväxt. Ja, så här långt så har jag relaterat till siffror som bolaget delger marknaden. De har oerhört hög transparens eftersom vi både får veta intäkter och antal sålda monitorer, vilket gör att det är lätt att räkna på. Nu kommer vi till den delen som blir mer av en framtida simulering. Därför att det jag vill förstå är hur aggregerar installerad bas, nyttjandegrad och sensorer tillväxten framåt. För det här blir någon typ av exponentiell tillväxt när du både ökar nyttjandegraden, ökar antalet monitorer och vet att varje monitor driver sensortillväxt. Och det är ren matematik. Så vi kan ju börja med att göra en försiktigt antagande kring tillväxten. Eller att man skulle fortsätta i samma takt som nu och vad det skulle innebära de närmsta 2 åren. Sen efter det så ska vi titta på vad bolaget faktiskt har sagt. Så häng med på mina simuleringar av framtida intäkter. Ja, det här har jag lagt in på hemsidan också, så det går att titta in och se de här graferna. Men jag ska borra lite djupare och förklara då hur jag har gjort. Om vi tittar på antal system sålda historiskt, så 2024 893 monitorer sålda. Då har jag lagt in en prognos på strax under 1200 system sålda under 2025. Och det är en modest simulering i relation till vad bolaget har sagt själva, men jag bygger den på någon typ av linjär trend i relation till vad man har gjort historiskt och hur den här affären utvecklas. Så en försiktig prognos på antalet system. Och här vet vi intäkterna, så vi kommer till det. Och sen har jag också tittat på sensorer sålda, som jag var inne på. Vi har en ökad nyttjande bas, en installerad bas. Kan det ha varit så att det var lagerbyggnad som drev siffrorna i Q3, Q4? Nej, det motsägs av ett urstarkt 2025 som började i januari med stark sensorförsäljning. Och då lägger jag på, jag räknar alltså på den här nyttjandegraden. Och jag ökar den något kvartal över kvartal. Men den är ju då drivet av installerad bas av monitorer. Jag förutsätter ju att ett sjukhus köper in monitorn för att också använda den. Och då blir det i relation till min låga antagande om antalet monitorer, så följer ju då sensorutvecklingen med i den simuleringen. Så ren matematik. Vilket då leder till sensorförsäljning 12 månader rullande. Och då ser vi att det kommer hända någonting här. Om man fortsätter den här takten och rullar ut monitorer, så börjar sensortillväxten att den kommer att gå här någonstans 2026. Då kommer den att gå från att vara linjär till att bli exponentiell. Därför att du får den här effekten när du har en större installerad bas som driver sensoranvändande. Logisk, ren matematik. För här kan ju fortfarande vara så att systemen sålda fortsätter mer en linjär trend. Vilket i sin tur driver den här exponentiella tillväxten av sensorer.
Och sen var jag inne lite grann på det här sensorer per system och år, och jag har simulerat också en högre nyttjande grad i relation till det. Och till poängen då, att om bolaget gör enligt mina modesta beräkningar, då växer man 50% 2025. Och sen kommer en ganska brutal tillväxt 2026. Så att fortsätter bolaget att göra det de har gjort hittills, så kan vi räkna in stark tillväxt. Men vad har bolaget sagt själva då? Ja, då får vi gå till bolagets bokslutskommuniké, och då kan vi läsa att utsikterna för 2025 är starka. Vi bedömer att försäljningen för helåret 2025 kommer att öka med hög tillväxttakt till intervallet 110-140 miljoner kronor. Går vi vidare och tittar på vad bolaget har delgett marknaden, så den 7 januari kom ett pressmeddelande där man har sålt in totalt 110 system av den nya generationen. Bra start på året. Nu den 14 mars så kom ytterligare ett pressmeddelande där man har sålt in 60 stycken monitorer av nästa generation. Så att uppenbarligen med stark sensorförsäljning initialt och affärer tagna, så ser det ut att fortsätta. Vi kan även gå in på LinkedIn och se här vad Senzime skrev i veckan. De har lagt upp ett meddelande som säger så här: "The next generation tetrograph is here and the demand is through the roof." Man skriver alltså att tillverkningsteamet i Uppsala jobbar med full fart och att den nya generationen har hög efterfrågan. Och så har man lagt ut ett videoklipp på monitorer som ligger här, troligtvis redo för leverans då till kunder. Så att återigen, hög transparens från bolaget i att det här går bra. Ja, jag älskar ju case med hög transparens där jag kan räkna och få mina siffror bekräftade. Nu har vi ju även Carnegie som gör en uppdragsanalys på Senzime. Och då har ju de därmed också en prognos för bolagets intäkter framåt. Jag tänkte titta på den och jämföra lite med mina beräkningar för att se vad Q1 kan tänkas landa. Ja, bolaget betalar Carnegie för att göra de här analyserna. Då kan man ju också tänka sig att Carnegie har närhet till bolaget som gör att de kan ställa relevanta frågor. Men de baserar ju då givetvis sin prognos på det bolaget har sagt. De har lagt 105% tillväxt i 2025, vilket är mer då än vad jag indikerar i min matematiska analys. Och sen om vi tittar, de har ju jättefina grafer här, så in och titta på dem. Då tror de på Q1 här, eller deras beräkning säger 21,5 miljoner, en tillväxt på 77%. För att gå i linje med det som bolaget uttalat. Jag har en lite mer modest och försiktig prognos. Jag tror att vi kommer ligga 18-19 miljoner någonstans. Men då har vi ju inte sett slutet på kvartalet än i termer av nya monitorer. Och när de kan tänkas tajma in. Oavsett så är det fortsatt tillväxt och goda utsikter som bekräftas då av analytiker. Men du, varför går kursen ner då om det går så bra för bolaget? Ja, det är en bra fråga. Låt oss titta på det. Vi scrollar vidare och tittar på det jag kallar för bubblor. Och det jag vill visa här, det är bolagets värdering i relation till finansiella resultat över tid. Bolaget har ju varit högt värderat 2020-2021 runt 1,5 miljard. Men har de senaste 3 åren legat på en värdering runt 700 miljoner. Och när kursen då gick ner till en 5 kronor, då närmar vi oss 600 miljoner kronor i värdering. Så den lägsta värderingen någonsin på de senaste åren i kombination med den bästa framfarten någonsin. Jo, och det beror ju på några saker. Dels så beror det på att bolaget då inte har kassan säkerställd för att göra break-even. Och det gillar ju inte marknaden under dessa tider när inte det är säkerställt. Bolaget själva uttalar ju att det här inte är ett orosmål. Man har starka ägare och man har alternativ för finansieringen. Det är vad bolaget säger själva. Sen är det ju också det här USA-beroendet.
Givetvis så har börsen påverkats av Trumps uttalanden om tariffer. Också det här har bolaget svarat på och sagt att det är inga problem att relabla de här produkterna till Made in US istället för Made in Uppsala. Vilket betyder att man har en plan oavsett hur den här tariffimplikationen slår. Men det är sånt som bolag, som marknaden då oroar sig för. Ja, det som också kan slå negativt på kursen, det är ju när större ägare säljer över börsen för att de vill komma ur innehavet. Och tittar vi på de största ägarna och hur ägandet har utvecklats, så visar det sig att de absolut största ägarna som sitter absolut närmast bolaget med styrelserepresentation, de har ökat sitt innehav. Och det tycker jag ofta är en väldigt positiv signal när huvudägarna ökar. Vi har även fjärde AP-fonden, det är våra pensionspengar som sitter här och de tror på det här, så de har ökat. Men sen finns det några fonder som har minskat sina innehav. Och givetvis kan det då väcka en oro, men då måste man också förstå fonddynamik. Det kan faktiskt vara så att fonden fortfarande tror på innehavet, men det finns pengar som lämnar fonden. Alltså fondsparare plockar ut sina pengar och då måste ju fonden sälja av delar av sina innehav. Ta exemplet TIN Ny Teknik, som var en fond som väckte enorm popularitet på marknaden, men som har gått väldigt svagt de senaste åren. Och där, de förlorar ju kunder i den fonden. Och då leder det till att de tvingas, när kunder vill sälja sina fondandelar, så tvingas ju de sälja av delar av sina innehav. Och finns det ingen köpare där som fångar de här aktierna, då går kursen helt enkelt ner. Och i mina ögon så kan det vara en möjlighet att köpa på sig. Och nu ger ju jag inte några rekommendationer, men jag gör som storägarna. Jag ökar. Det jag däremot rekommenderar, det är att lyssna på ett alldeles färskt videoklipp där VD presenterar bolaget. Det gjorde han nu i veckan här i mitten slutet på mars. Och det är 20 minuter väl investerad tid för att förstå caset och förstå vad bolaget är på väg. Det här skedde vid en kapitalmarknadsdag anordnad av Carnegie. Där det satt personer i rummet, men det jag tycker är lite liksom tråkigt i relation till ett fint case, det är att det här YouTube-klippet med vdn, det har haft 47 visningar när jag spelar in det här. Förtjänar mer än så. Så gör din egen analys, lyssna på vdn, räkna själv, läs Carnegies analys och gör en rimlighetsbedömning innan och tro på det här själv. Det är då man ska investera, inte när för att någon annan säger det. Ja, det var nog allt för idag. Nu är det så här va, att jag gör ju det här ideellt. Får ju inte in en spänn va. Men jag har ju några frivillig swishare som ser till att jag kan betala för de mjukvaror och tjänster jag behöver för att driva den här verksamheten. Och till er vill jag ju rikta ett extra stort tack, för ni andra som inte är med och betalar, ni får ju det här en free ride så att säga. Så att vill du känna att det var värt, eller känner du att det var värt mycket för dig, och du också vill lita på samvetet då, om du tog till det någonting, så kan du ju swisha allt mellan 1 krona och 800 miljoner, så är jag jätteglad. Alltså alla belopp funkar. Så tack för idag, hej på dig!